Får jag be nummer 10, The Big Red, alltså Ola Alsén, att åka förbi inskrivningen och rätta till nummerbrickan. Ett. Två. Kör. De är iväg där invändigt nummer ett Flacco. Följt av två Charlie Brodde. Vi har galopp inledningen för nummer 10 The Big Red Ass. Först fram i andra spår nummer 5 Expendables. De kryper ner i rygg på ledaren som tre på innerspår då nummer 2 Charlie Brodde. I andra spår 3 Bastian Boom följt av 4 BG Pastor Jonte. Bit ner i andra spår till 7 Il Mio Hooligan, 8 My Gifted My som vi har där bakom. 500 meter kilometertiden den är en 14 med den ledande ett Flacco. Backas bland de sista, 8 My Gifted Me. Först i andra spår, 3 Bastian Boom. 3 på innerspår, 4 BG Pastor Jonte. 2 Charlie Brodde följer i andra spår, 7 Il Mio Hooligan i tredje ytter. Invändigt läge för 6 Hector Buco, 15 Mason Plush. Där bakom också nummer 9 Lamino. Upp för att passera 1000 meter. Vi har bakom Lamin också nummer 13, Romance Amok. 1000 meter på en 15,5. Avslutar fältet. Det gör nummer 12, The Perfect Lindy i andra spår. Invändigt om denne nummer 8, My Gifted My. Det är när vi har dem här på slutrundan i V4:s fjärde avdelning. Anförd av nummer 1, Flacco. I andra spår, 3, Bastian Boom. Problem invändigt för 5 Expendables som inte kan följa. 2 i andra spår, 2 Charlie Brodde. På gång längre ner då också nummer 9 Lamino. 2 Charlie Brodde fram som tredje. Bit ner också avancemang ifrån nummer 13 Romance Amok. Har med sig det bakom nummer 6 Hector Buco. In i den sista svängen då här i V4:s fjärde avdelning leder. Det gör nummer 1 Flacco. Har 2 Charlie Brodde snett på utsidan fram i andra spår nummer 9 Lamino. Längre ner provar också då nummer 6 Hector Buco. Kommer utgången av svängen med nummer 1 Flacco som har dryga längden till de övriga. Nummer 1 Flacco långt ut spurtar 6 Hector Buco. Nummer 1 Flacco 6 Hector Buco upp som tvåa där bakom närmast sig också ordentligt sista biten in på mål. Kommer här med nummer 1 Flacco.